går till Allan Persson. Ja, hej, det är faktiskt sant, jag är kolla här. Hej, ja, det är faktiskt sant, jag är väl en av de yngsta här. Det är, jag är inte 15 år och det är lite så här, jag vet inte. Mamma! Jag ska faktiskt börja med en lite obehaglig historia. Det är faktiskt så att jag var åkt på Finlandsfärja, jag och min familj här om, ja, nu i helgen. Jag har haft, det har varit så att vi åkte Finlandsfärja och Finland. Jag vet inte, vart är det jag kommer nu? Det är så här, ni vet ju vart jag kommer. Shit, vilken fylla det är. Det är ju helt galet. Och jag älskar dig. Och då har vi inte ens kommit på båten än, alltså, det, så är det ju, det är helt sant. Jag kommer ihåg att jag satt där på, framåt små timmarna där, jag satt med någon fant där vid en fönster. Så kommer det fram en lite äldre kvinna fram till mig. Hon kommer fram och börjar hålla på. Hej. Och jag bara, nej, något sätt. Och så hjälper hon visa på sina bröst. Och jag bara, nej men herregud, gå till hytten, du är full mamma. Jag har faktiskt varit hemma rätt mycket. Det har varit hemma och sett, tittat på TV och så. Så jag har märkt en grej att jag alltid säger till när jag ska gå på toaletten. Och där känner jag mig, där är det alltid någon som bara, ursäkta, jag ska gå på toaletten. Det är ju inget intressant, det är bara äckligt. Och sen när man kommer till, och sen är det ju alltid, när man är klar inne på toaletten, öppnar toalettdörren, så står det ju alltid någon annan idiot där och bara, ah, hur gick det? Vadå, hur gick det? Och så här, för mig, vad ska jag svara på det där? Ja, ganska bra. Jag kom ju i alla fall, så det är... Vadå, som om ni aldrig har gjort något sånt där? Nej, jag vet inte. Nej, förlåt.